en sån här anfall, epileptisk anfall. Skap i mig ett rent hjärta och ge mig kraft under livet, din helige ånd. Jag kan inte sitta här och lura oss själv. Det är inte som har försvunnit, oj. Bara att det är min fel. Men det går inte. Men detta här, det handlar om något som är mycket större än oss. Har haft en ganska lång besvärlig historia med psykiska sjukdomar. Nej, det kanske stämmer. Jag blir nöjd att fortälla dig något. Du passar på att inte du mister kontroll. Jag känner att jag är sint. Varför kan jag inte bara vara sån som jag är? Varför är inte det möjligt? Kan du ikke være så snill og la meg gå? Det er du, ma.